عليكم ورحمة الله وبركاته. Ärade bröder och systrar, aqida wal iman. Alhamdulillah, vi har klarat ännu en dag av Ramadan. Och som ni ser, det är inte så svårt som man tror. Att det går inte att fasta och man måste fasta enligt Meckas tid. Och jag vet inte vad som folk hittar på. Utan nej, alhamdulillah, man klarar av att fasta. Även här i Sverige när det är långa dagar. Man måste ha taktik. Om en person går ut och spelar fotboll mitt på dagen, självklart att han ska bli törstig. Eller att han gör väldigt ansträngande saker. Kan ni stänga dörren? Att han gör väldigt ansträngande saker under dagen som han fastar. Självklart det kommer bli jobbigt. Det är förståeligt. Men alhamdulillah, Allah underlättar. Och ni alla känner till hadisen där profeten s.a.v. sa: ät suhur. För i suhur, i den här frukosten innan fastan, så finns det vad? Baraka, välsignelse. Och jag svär, man känner av det. Att man känner den besignelsen, man blir inte jätte hungrig. En vanlig dag när du inte fastade, ibland du blir jättehungrig. Jättetörstig, fast du har käkat frukost. Subhanallah. Så jag ber Allah att han fortsätter ge oss av den här besignelsen. Allahumma amin. En annan grej bara jag vill nämna kort. Innan vi börjar med rådet, vi har pratat om ett klimat, ett nytt liv. Vi har pratat om vägen tillbaka till Allah. Att ångra sig, att det finns ingenting som heter det är kört, khalas, det är över för mig. Jag har gjort för mycket haram. Det finns inte i vår religion i alla fall. I islam det finns inte. Det finns alltid en chans att komma tillbaka. Och idag så tänkte jag prata om kommer fortsätta på den här serien. Och kommer prata lite om shaitan. Och hur han håller på och lura människor och liknande. Men innan det vill jag nämna två grejer kort. Den ena är att det finns en hadis, autentisk hadis. Att bland de vars dua accepteras är den fastandes dua. Bland de vars dua accepteras är den fastandes dua. Så jag råder mina bröder och systrar som lyssnar och alla som lyssnar live. Att nu när ni är fastande så här lång tid. Gör dua för varandra. Gör dua för muslimerna som har problem. Gör dua och så vidare. Hänger ni med? Du vet alla de här problemen. Du sa, wallah, jag har problem i mitt liv. Och det ena och jag vill se och jag vill så. Nu, du har många timmar på dig. Din dua accepteras. Ta det här tillfället i akt. Och gör mycket uppriktiga dua. På riktigt. Prata med Allah om alla dina problem. Och han kommer lösa dem inshallah. Hänger ni med? Det är det första. Det andra är att vi ser frukterna av Ramadan hos muslimerna. Alla nästan nu vill bli praktiserande. Alltså från håll och kanter. Folk säger jag vill lära mig be. Jag vill lära mig vart är lektioner. Folk säger att vi gör iftar. Hur många som helst kommer till oss och lämnar grejer bara här. Ta till iftaren. Här är bara idag. Så ni som hör nu, ni kan komma imorgon inshallah. Vi ska få pizza till och med imorgon till våran iftar. På det som vi har som iftar. Hänger ni med? Någon såg det bara, vi har en pizzeria, kalas, vi ska ge pizzeria, iftar till det här. Och sen om en vecka skulle vi få, vad var det skulle få, Serkan? Adana kebab. Adana kebab, inshallah. Och vi kommer få, vad jag menar är att folk vill till Jannah, helt ärligt. Och nu som jag nämnde igår, ingen har ursäkt sig, bror, jag kan inte be ma'alesh, jag ska inte be Ramadan. Här, jag har boken med mig. Hur man ber. Hur man tvagar sig och ber med bilder och allt. Och den som verkligen inte kan, kom hit, vi kan lära han hur man ber, inshallah. Och systrar finns också, de kan lära en syster hur hon ber. Det jag vill bara säga är, man ser verkligen att alla vill förändra sig i Ramadan. Han som aldrig bad, han börjar be. Den som aldrig har fastat, han börjar fasta. Den du inte ens visste var muslim, han dyker upp, han säger salam alaikum. Du visste inte, jag är muslim. Folk som inte är muslimer, alla de tar shahada varje dag. Har ni följt sociala medier? Vilka här följer oss på sociala medierna? Ingen. Har ni inte sett shahada varje dag? Hela tiden, bara idag tre pers har skrivit att de tänker att de vill bli muslimer. Må Allah vägleda dem alla. Allahumma amin. Subhanallah. Och de flesta av dem är kvinnor. Men sen är en snubbe, han kommer och säger, bror, kan jag gifta mig direkt? Vad är det här för något? Subhanallah. Ej, tranquilo, ta det lugnt. Låt dem komma in i islam, låt folk praktisera islam. Du också själv börjar praktisera ordentligt. Med det sagt så ser vi en väldig godhet. Och låt oss leva på den här godheten. När du ser någon vill bli bättre och allting, ta med honom. Var glad. Säg inte han är kapten här. Egentligen han är inte bra muslim. Ingen av oss egentligen kanske är bra muslim. Men vi försöker allihopa. Hänger ni med? Så vi öppnar dörren till varenda en som vill förändra sig. Även om han vill förändra sig med en centimeter. Även om han säger, bror, jag ber inte mina böner. Men kan jag komma ändå och be Isha och Tarawih med? Kom! Kom bara! Säg inte nej till någon som vill göra någonting gott. Säg inte din fasta är onödig innan du... Det finns ett tvivel. Jag ska nämna det nu. Det finns vissa. De fastar. Men han säljer något som är haram.
Så folk säger till han, din fasta den är ogiltig, den gills inte, khalas. Du behöver inte ens fasta, bror. Han måste visst fasta, och hans fasta gills också, även om han skulle sälja haram. Förstår ni? Hans fasta gills, men den reduceras i belöning. En muslim som syndar under Ramadan, hans fasta gills. Om han skulle till exempel, exempel nu, Mawla Khuddos, sälja alkohol mitt under Ramadan. Det betyder inte att hans fasta bryts i det här. Men den reduceras, och det är haram. Hänger ni med? För vissa säger till de här ungdomarna som vill göra någonting gott, de säger onödigt. Finns inget som heter onödigt. Även en enda god handling kan vara din chans och räddning in i Jannah. Må Allah förlåta oss alla och vägleda oss alla till det han är nöjd med. Allahumma amin. Så idag kommer vi prata om en erfaren fiende. För vi många människor, de har ibland beef, problem med en annan person. Och de förbereder sig. Ibland de har problem med annat gäng. Då de förbereder sig med vapen, skottsäker väst, det ena och det andra, du vet. Men deras riktiga fiende, shaitan, som de vet med 1000%, som Allah själv har nämnt i Koran, är din fiende, så ta han som en fiende. De har ingen skottsäker väst och de har ingen parering alls. De har inget skydd alls. De har inte brytt sig ens om att skydda sig mot honom. Och han är värre än allihopa. Han vet exakt hur du fungerar. Han har hållit på länge nu. Han har varit 4000 år här, eller hur? Tror du att han vet hur människor fungerar? Han var med innan Adam skapade. Så när Allah skapade Adam, innan han fick en själ, shaitan gick runt honom och såg att han var ihålig. Och sa, det här människan, han är svag. Den här jag kommer kunna vilseleda. Och shaitan har vilselett många människor. Men det finns skydd. Och det är det vi skulle prata lite kort om idag. Som Allah subhanahu wa ta'ala nämner. Ya ayyuha alladhina amanu, la tattabi'u khutuwati shaitan. Och ni som tror, följ inte, Allah varnar oss. Akta er, följ inte i djävulens fotspår. Gå inte på hans väg, följ inte hans beordringar, följ inte hans wiswas ens, lyssna inte på dem. Många muslimer tyvärr, en del, inte många, jag ska inte säga många kanske, en del, de lyder sina wiswas. Vad är wiswas? Viskningar. Religionen blir jobbig för dem. Det tar en halvtimme för honom att göra wudu. Han ber om sin bön 20 gånger för han tror att den inte gills. Dag och natt han tror han har gått ut ur islam. Minsta lilla, han sa, bror, jag är fortfarande muslim. Baba, du går inte ut ur islam sådär. Vår religion fungerar inte sådär som en lampa. Tänd släck. Nej! En person, vi går ut från moskén. Vi har precis bett. Han säger till mig, jag vet inte om jag är muslim. Jag säger, vadå är inte muslim? Tror inte på Allah? Vad gör du där inne? Han sa, jag bad till Allah. Khalas! Det räcker. Ni får inte följa de här wiswasen. För då till slut ni kommer att kanske lämna den här religionen. För att det kommer bli så himla jobbigt. Hur ska du be duhur om din wudu tar 45 minuter? Du kommer ut, du tror att du inte har gjort wudu, du är blöt. Khalas! Och man ska inte, om du har en vän som är så här, var inte så här, nej, gå och gör wudu. Var inte snäll. För då han kommer fortsätta. Var inte så här, inshallah, inshallah. Om du gör så där, han kommer att fortsätta i sin wiswas. Du måste vara så här. Din wudu, khalas. Be, khalas. Det räcker, gå vidare. Nej, du har inte blivit icke-muslim. Khalas, gå vidare. Ha? Det är jätteviktigt. Och jag tror att var och en av oss vi känner till det här med wiswas. Och att vi känner kanske någon som lider av wiswas. Och det är en sjukdom och Allah skydda oss alla. Allahumma amin. Så man ska inte lyssna på shaitans onda viskningar. En person kom in i bönen. Därifrån förr. En imam, han berättar, det berättas om kapitel om wiswas. En person kommer in för att göra salah. Så shaitan kommer till honom och säger, du hade inte gjort wudu. Så han kom på, vänta. Shaitan bryr sig om jag har wudu för att göra min salah. Han gick nu ur salah. Vänta, ska shaitan påminna dig om att du ska göra wudu till din salah? Aldrig, han vill bara förstöra för dig. Så att det ska vara jobbigt för dig att be. Du säger Allahu Akbar, han säger nej, du sa inte ordentligt Allahu Akbar. Hej, våra religion är inte så. Våra religion är inte så. Ha det klart för er allihopa idag. Ni som lyssnar live och alla andra. Våra religion som profeten Sallallahu Alaihi Wasallam sa är din Yusuf. Gör inte den svår. För då kommer du gå under. Gör inte religionen svår. Profeten Sallallahu Alaihi Wasallam sa också. Yassiru wa la tu'assiru. Förenkla och försvåra inte. Wa bashiru wa la tunaffiru. Och ge glada budskap och skräm inte iväg. Våra religion ska ge en person glädje och lycka. Om jag ser en person, han var alltid glad och hype och lycklig. Så där. Man såg på att han var glad. Sen han blev praktiserande, han blev den där miskin. Salam alaikum, brorsan. Han, jag är ingen skämt, wallah. Jag säger till han, nej, lägg av nu på en gång. Lägg av med det här, vad är det här? Islam, jag är så här med dig. Nej,
Islam ska ge dig nur, ljus, glädje, stabilitet. Innan islam han var hero, efter islam han blev så potatis. Vad är det här? Islam ska ge dig det bästa av dig själv. Du ska bli den bästa av vem du kan bli. Med goda handlingar, med kunskap, med strävan. Ser ni inte, vi fastar, vi ber. Den här, den ska gå ner på marken till Allah. Det finaste du har ska ner på marken i ödmjukhet till Allah. Det här vill vi ska lära oss. Den här, vet ni vem jag är? Den här finns inte i vår religion. Vadå vet du vem du är? Vem är du? Du är en slav, jag är en slav. Vi alla är slavar inför Allah. Jag och jag, me, myself and I. Och massa sådana här motivational speakers, du vet, de säger alltid du själv, me, I did it, Vad är det här? La hawla wa la quwwata illa billah. Det finns ingen rörelse eller styrka förutom från Allah. Först Allah, sen kommer resten som existerar. Allah är den som bestämmer allt, äger allt, kontrollerar allt. Dig och dina handlingar, alltihop. Med det sagt, mina bröder och syster, aqida wal iman, så shaitan, han kommer komma på flera sätt. Han känner dig. Tror inte shaitan, han känner dig. Bro, han känner dig in och ut. Om du är en person som är så här, han ser att du bryr dig om religion, han kommer göra att du blir extrem kanske. Förstår du? Så att det blir såna vissa ungdomar som blir extrema i religionen. Du ser, de ber inte ens med muslimerna. De tänker, nej, de är inte äkta muslimer. Eller de säger, han är munafiq. Han är hycklare. Bara så där. Eller han är kafir. Från ingenstans. Igår, du var själv kanske inte religiös. Idag, du bestämmer vem som är muslim. Och han, nej, han är inte muslim. Han nej, så där. Han är bra muslim. Vem är du? Du ser in i folks hjärtan? Är någon som ser in i folks hjärtan och vet om han är bra muslim eller inte? Nej. Man måste ta det lugnt. Man måste ta det lugnt med sin familj. Man kommer hem, man har blivit religiöst praktiserande. Direkt man kommer hem, man börjar förändra ens hem. Och tror jag gör någonting gott för min familj. Jag måste säga till min farsa, jag måste sluta röka. Lugn. Du själv först. Sen bli en bra son hemma och en bra dotter. Sen bönen. Sen. Röka, den där är på nummer 47 kanske på listan. Hänger ni med? Många börjar i fel ände. Så shaitan, var kommer han till den ungdomen? Du ser, han blir religiös. Han var precis, wallah, han stod i centrum. Wallahi. Han kan ha stått i centrum. Nästa vecka han säger, jag ska rädda muslimerna i det där landet. Jag ska rädda islam. Jag ska bli islams hjälte. Och han kan inte ens la ilaha illallahs villkor. Eller vad som bryter hans wudu. Eller vad som bryter hans salah. Eller ens någonting. Nej. Han ska gå hem, kolla sig i spegeln och ändra sig själv först. Nummer ett. Så shaitan kommer och leker med många av de här människorna. Och vi har sett det. Vi har sett det, speciellt hos ungdomar. De har ibland en entusiasm. Så han börjar använda den i sin islam. Och han börjar bli dålig till och med mot sina grabbar som han har växt upp med. Han blir fett hård mot dem. Jättehård. Ta det lugnt. Igår, du var själv värst bland dem. Och idag du ska predika till allihopa. Och du ska trycka ner folk och säga, nej, jag kan inte hänga med, han är ingen bra muslim. Ta det lugnt, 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 lugnt. Bli inte så där. Det är det första. Andra, shaitan kommer till dig. Han ser att du är en person, du bryr dig inte mycket om halal och haram och sådär. Så han kommer till dig med lustar och begär, halas. Fixa flickvän, fixa pojkvän, gå ut, festa, klubba, rök på, drick alkohol. Det är inte så farligt, lite alkohol här och var. Yani, vad är problemet? Vad är problemet? Det är en av de större synderna. Vad är problemet? Bönen räknas inte 40 dagar. Vad är problemet? Om man dör, alkoholiserad, man dör som en morse, som en som är av idoldyrkare. Så vilket har nämnts i hadis. Hänger ni med? Det är ingen liten grej. Så man ska ta allvar på de här synderna. Så shaitan kommer via de här två hållen. Var försiktiga. Må Allah skydda oss alla. Så han kommer med vissa stora synder. Om han inte, det största synden han vill få dig att begå, vet du vad det är? Det är avguderi. Kirk. Det behöver inte betyda att du går till en grav och beter han i graven. Han kan sitta ner. Ta på dig de här smyckena. De här kommer göra så att du vinner matchen. De här kommer göra så att du får tur. De här kommer göra så att du får se och så. Om du är sjuk, ta på dig det halsbandet och du kommer bli frisk. Gör se och så. Och han använder sig av medel för att du ska hamna i avguderi. Må Allah skydda oss. Allihopa, Allah med amin. Om han inte får dig till det där, han kanske inte lyckas. Du tänker, nej, vadå avguderi? La ila illa Allah, Muhammad Rasulullah. Khalas. Hur ska jag dua till andra än Allah? Hur? Aldrig. Alltid dua till Allah. Okej, okay. Då kommer han till nästa. Han får du göra innovationer i religionen. Saker, du hör inte hemma i vår religion, men du gör dem och du tänker, vadå? Ska Gud straffa mig för att jag ber en bön som inte egentligen finns i vår religion? Någon ber utan vadå? Gud vet vad jag hade i mitt hjärta. Du måste ändå ha vadå. Förstår ni? Eller att han firar saker som inte finns i islam och han säger, det här är islamiskt.
Han hittar på saker, innovationer. Och det är de värsta av ting i vår religion som profeten s.a.w. sa. Och om han inte får att göra det här så kan han få att göra kabair. Det är stora synder. Sorry. Dricka alkohol. Begå otukt. Och vi lever i en sån tid, grabbar. Vi ska inte sticka under stolen. Idag, otukt, samlag utanför äktenskap, flickvän, ligga med flickor, med tjejer runt omkring. Gå in på hotell, gå in på fester. VIP, MIP, allt det här. Det här finns, existerar. Bland muslimer och icke-muslimer. Det här är från kabair. Kanske han får dig att du, till och med där du missar, astaghfirullah, inte ens det jag gör. Alhamdulillah, du har klarat dig. Tror att shaitan blir khalas? Han lämnar dig? Nej, då kommer han till mindre synder. Mindre synder. Om du klarar dig där, tror du har vunnit? Nej, min vän. Tror du shaitan, han har en uppgift i sitt liv. Och det är att vi alla ska följa med han in i helvetet. Så han kommer kämpa med det till sista droppen, förstår ni? Om du inte gör små synder, han kommer komma till dig. Gör saker som är mubah. De är tillåtna. Stå i centrum och ät en glass halva dagen. Det är inte haram. Yani, förstår ni? Han spelar lite spel kanske. 4-5 timmar. Vi ser inte det haram. Jag vågar inte säga det haram. Men ni förstår mig. Han gör något som kan vara tillåtet. För han inte vill att han ska göra en god handling. Om du klarar dig till och med från det. Du gör goda handlingar. Vet du vad han kommer göra till dig? När du får välja mellan en stor god handling och en mindre god handling. Han kommer, när du vill göra till exempel. Du ska göra en stor god handling. Han säger nej. Du vill göra hajj. Nej, hajj, det är dyrt. Och du har inte tid och du har jobb. Och du går inte. Och du ska gifta dig. Och du ska så. Glöm hajj. Hajj är en pelare i islam. Eller hur? Man ska gå och göra pilgrim i Sverige så han kommer till dig vid det där hållet. Och säger till dig, gör en mindre god handling. Ser ni, shaitan lämnar inte oss tills vi har dött. Så det är en kamp mot djävulen dag och natt. En kamp mot det inre jaget. Det här jaget som kallar den till att göra haram. Och varje gång vi gör haram, vi smutsar ner våra hjärtan. Och varje gång vi gör istighfar, vi kommer tillbaka till Allah Azza wa Jal. När du säger astaghfirullah, igen, du blir ren igen. När du säger Allah maghfirli, du blir ren igen. Men vet du vad shaitan kommer komma och säga till dig? Ska du säga astaghfirullah? Vad är du för hycklare? Vänta, du. Du säger astaghfirullah. Du vet själv du ska göra haram ikväll. Ska du säga astaghfirullah för en synd du ändå vet du kommer göra ikväll? Ja, du ska säga astaghfirullah. Ska du säga astaghfirullah när du vet ändå du har flickvän? Vilken astaghfirullah? Det gills inte. Shaitan kommer komma med alla medel för att ta bort att du inte tror att Allah kommer att förlåta dig. Akta er för det där. Alla synder du har gjort, låt dem nå himlen. En astaghfirullah wa atubu ilay. Uppriktig. Allah förlåter dig. Hur stor synden än är. Även om det skulle vara shirk billah, avguderi. Om han säger, Allah förlåt mig. För det där, Allah förlåter honom. Så vad ska vi se om alla andra synder? Och en grej jag vill nu nämna, jag ska avsluta med det. För att hålla det kort. En grej som sprids mycket i förorterna. Jag känner att det är bra att jag nämner det nu på en gång. Det är det här med man hamnar i saker som inte är bra att säga. Som att säga, jag svär på mamma. Mammas grav. Jag svär på min mamma. Jag svär på allt. Har ni inte hört det? Jag svär på allt. Jag svär på allt jag har och äger. Allt det här är en mindre form av otro. Får inte svära på andra än Allah. Nu ligger det i folks tungor. Och inshallah de blir förlåtna för det gills inte. Han säger mammas död utan att ens tänka på det. Och det var det sahaba brukade svära vid sina fäder. Du vet, de var vana. Så profeten sa, svär inte vid era fäder. För de var vana att göra det. Och många av oss, våra ungdomar, många är vana. Det kan ligga i tungan här, i spetsen att säga, ej mammas död. Jag svär på mamma, gjorde inte det där. Förstår du? Han tänker inte. Han är inte såhär, jag svär på min mammas grav. Nej, det bara ligger i tungan. Om du vill svära, säg wallahi. Inte jag svär på Koranens bok. Hitta inte på såna egna grejer. Säg wallahi bara. Om du måste svära. Annars säg bara jag lovar. Ja, det är en grej. En annan grej är att man skojar om religionen. Många ungdomar idag har inte kunskap om religionen. Så de kan driva. Jag ska öppna helvete med en bullsax. Och man pratar så här. De här orden kan leda till otro. Kufur. Eller att man... Någon sa till mig att man säger bismilka och liknande. När man egentligen ska säga bismillah. Man leker med ord. Med Allahs ord. Man leker med fraser som man pratar om Allah med. Hänger ni med? Och det här är absolut inte tillåtet i vår religion. Förlåt, jag drog ut på tiden. Men det är viktigt att många vet. För att du vet när man i orten, många av oss.
Och många kanske andra ställen, de skojar mycket, man driver mycket. När man sitter i en city, man driver mycket. Så när man slutar driva om han, man kanske börjar driva om änglar. Man driver om shaitan, man driver om islam, man driver om det här. Och allt det där är förbjudet i vår religion. Det är till och med otro i vår religion, ja ikhwan. Så var försiktiga, bröder och systrar, att skoja och göra narr av religionen. Göra narr om jag inte kommer in i Jenna, si och så. Om inte jag så och så, jag är helvetet. Någon sa, alla dåliga hamnar i helvetet, jag ska festa med dem i helvetet. En som säger så, jag vet inte om han är muslim på riktigt, om han tror på Jahannam, på riktigt. För en som tror på helvetet, till och med i araber, du vet, de har många svordomar. Men jag har inte hört att de säger, dra åt helvete. För Jahannam är ingenting man skojar om. Jahannam finns på riktigt och ingen vill hamna där. Må Allah skydda oss alla, Allahumma amin. Och må Allah ge oss alla paradiset, Allahumma amin. Så det var det här jag ville avsluta med, inshallah. Och jag ber Allah subhanahu wa ta'ala att han stärker oss under Ramadan, Allahumma amin. Och att han skyddar oss från shaitan och såna här onda begär och lustar och de här viskningarna allihopa, Allahumma amin. Och fortsätt inshallah att följa oss på sociala medier, så kan vi ha korrespondens där. Och inshallah vi ska försöka svara på alla folks frågor. Men ta det lugnt, ha tålamod också. Det kan ta tid ibland, för det är väldigt många just nu under Ramadan. Okej? جزاكم الله خيرا وسبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته واقم الصلاه فاعلم انه لا